Tjoho, det är fredag igen! Och vi kan snart summera att ännu en vecka har gått. Vad har vi pysslat med de här dagarna? Ja, vi har packat upp eh, nya inredningsgrejer, krukor, blommor. Vi har varit på nätverksträff. Vi har varit på inköpsresa. Vi har plockat fram ännu mer höstgrejer i vår butik och vattnat våra höstblommor och våra växthus. Och sen har vi fått hem ett skepp komma lastat med en Hanatabba. Eh, gå in och kolla på hanatabba.se hur du ska kunna få till dina snittblommor på ett effektivt och enkelt sätt. Och Fantastiskt effektivt sätt och effektfullt sätt. Eh, vi har också även fått hem häftiga kängurutass. Så är du sugen på en lite annorlunda växt som är Rätt så lättskött faktiskt. Så kom förbi. Jag kan väl berätta att den här rosa den bor hemma i mitt köksfönster just nu. Ha en fortsatt bra fredag. Ha det.